Dufte Junior presenterar ett magiskt valpvännerögonblick. Bingo och Rolly åker till London för att få några lektioner i hur man uppför sig av en väldigt viktig person. Det första ni måste lära er om hur man behandlar en drottning är när och när man inte ska äta hundkex. Vid tiddags får man aldrig äta sina hundkex innan man får tillåtelse. Och efter. Förlåt. Ja, ni, det här var en utmaning. Han är inte så bra på att vänta. Nej. Ja, här är i alla fall en sak ni kan göra för drottningen som ni kan klara av. Spatsera på ett rakt led. Vi är superbra på att gå. Men var försiktiga. Dessa kungliga golv kan vara kungligt... Hala! Nej! Nej, men sluta halka runt nu! Men det kan vi inte! Det är helt okej. Ingen skada skedd. Oj, oj. Vilken kunglig röra. Jag är ledsen, men jag har inte tid för fler lektioner idag. Det var inte meningen att söka till. Nej, ledsen valpar. Men tiddags med drottningen börjar snart och jag måste städa korridoren innan dess. Tack ändå, gamle vän. Ja, gamle vän. Ja, ni försökte ju i alla fall. Vad betyder du-du-du-du-du för något? Jag vet inte. Vi kanske ska gömma oss tills vi vet. Milda mopsar, det är drottningen. Väligen sätter ner. Men var är min vovve? Kakan? Åh oh, nej, Kakan är sen och det är vårt fel. Kakan! Hallå, Kakan här. Bra, det låter precis som honom. Men så bra då. Jag ser fram emot att presentera dig för mina gäster. Men älskade Kakan, varför gömmer du dig under bordet? Ät ett litet hundkex, älskling. Ta bara ett, så som jag har tränat dig att göra. Rolly! Du klarar det, Rolly! Duktig pojke. Kom ut under bordet nu så jag kan klia dig bakom öronen. Åh, nej! Kakan, var är du? Vad ska vi göra? Kakan, kom ut med detsamma! Vi kommer bli avslöjade! Jag kommer, min drottning! Oh, där är min Kakan! Duktig vovve! Tack för att ni hoppade in tills jag kom. Det verkar som ni pojkar vet hur man behandlar en drottning trots allt. Ge mig tass! Så bra, gamle vän! Vi vill bara säga tack för all din hjälp. Det var så lite, valpar. Bingo och Rolly hade jättekul i London och upptäckt att det bästa sättet att lära sig hur man uppför sig kungligt är att dricka te med drottningen. Håll utkik efter ännu ett magiskt ögonblick och du kan se Valpvänner på Disney Junior. Tryck på din skärm för fler videor och kolla in Disney Junior för att se dina favoritserier.